De här antennerna från PCTEL, de är extremt robusta antenner som kan fungera både som magnetfotsantenner eller som en puckantenn med lite högre profil. Antennerna de består då dels av ett antennelement, och den här antennen som jag håller i handen här, den är för 450 MHz och fungerar då med Net 1 och radiomodem till exempel. Medan den andra antennen här, den täcker från 700 upp till 2700 MHz och den fungerar då med i princip alla mobilnät utom Net 1 då man väljer den andra antennen. De här antennerna de har en packning i botten och här skruvar man då på den fot som man tycker passar bäst för sin applikation. Dels så finns det då en magnetfot och sen så finns det en för chassigenomföring eller för montering som apparatskåpsantenn till exempel. Och det är inte svårare än att man lägger ut gummipackningen runt gängen och sen så skruvar man på antennkroppen som har en fjäderbelastat mittstift. Och så där har vi en riktigt robust magnetfotsantenn för samtliga mobilband. Det här är en riktigt robust magnetfotsantenn som du inte ska förväxla med en sprötantenn som är av avsevärt enklare snitt. Utan det här är en antenn som tål väder och vind. Mer information om de här antennerna hittar du på vår hemsida www.induowireless.com. Eller varför inte slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.